Kriget är inne på sin femte vecka. Börsen fortsätter skaka av sig oron och inflationsspöket. Det låter vänta på sig. Välkomna till Börsfrukost. Ja, Stockholmsbörsen ser ut att stiga efter långhelgen. I natt så löper ju Donald Trumps tidsfrist mot Iran ut. Här i studion gästas vi av Filip Andersson från Danske Bank och Carl-Henrik Söderberg från Nordnet. Varmt välkomna. Tackar. Ja, vi har fått lite blandade signaler här under långhelgen från Donald Trump. Vi har en tidsfrist som löper ut i natt. Samtidigt så låter det som att han har en positiv bild av de här diplomatiska förhandlingarna med Iran. Vad säger du, Filip? Ja, några samtal pågår ju säkert. Sen är väl frågan just med de här deadlinesen. Vi har ju haft ett antal gånger här under mars att man har en deadline som man säger är skarp och sen så skjuter man upp den i sista stund. Och det har väl någonstans marknaden också blivit glad av, så att säga. Så att vi får väl se hur det blir den här gången, om man återigen skjuter på den här deadlinen eller om det faktiskt är en hård deadline. Det återstår väl att se. Jag skulle inte vara helt säker på att det är en hård deadline trots allt. Mm. Men Wall Street höll emot stegsvagt igår. Stockholmsbörsen ser ut att stiga upp idag. Är du överraskad över hur börsen tolkar de här hoten och utspelen? Ja, men det händer ju som sagt väldigt mycket på nyhetsfronten från Donald Trump och marknaden fick ju alltid prisa in den senaste nyheten, så det är klart att det blir stora rörelser här. Men om man tittar på svenska börsen då, så var vi ner som mest 13%. Sen har vi stött upp 9% från den botten i takt med då att Trumps retorik har förändrats lite grann. Så att marknaden i alla fall har ju uppenbarligen diskonterat att Hormuzsundet kommer öppnas hyfsat snart i alla fall. Det kanske blir en fortsatt eskalering i det korta perspektivet, men att man ser igenom det är rätt eller fel. Men som sagt, nyhetsflödet svänger väldigt snabbt och det är svårt som investerare att positionera sig i det här också. Hormuz ska öppnas. Både Iran och USA är ju inne på att man kanske ska betala sig igenom Hormuz. Vilka konsekvenser skulle det kunna få? Ja, om man skulle komma till en sån situation, det är klart det är positivt i så fall att trafiken skulle börja komma igång igen. Men det skulle nog bli med en förhöjd risk trots allt. Och dels har man den här tullavgiften då, eller vad man ska kalla det, som i så fall ska betalas. Man kommer förmodligen få leva med en högre riskpremie på olje- och energipriser generellt i en sån miljö också, skulle jag tro. Mm. Och oljepriset, det fortsätter ju att stiga. Vi har VTI:n uppe på $114 per fat. Brentoljan står i ungefär $111. Och så har vi också fått svensk inflation apropå oljepriset. KPIF sjönk däremot oväntat, får jag säga, till 1,6% i mars. Prognosen var att KPIF skulle ha stigit till 2,2%. Det här är ju den preliminära siffran, så vi har inte fått några detaljer. Med Filip, är det för tidigt att se kriget i statistiken? Jo, men det skulle väl vi nog ändå säga att det är. Och just för mars månad, det är klart, det märks ju direkt om man tittar på bensin- och dieselpriser. Där slår det igenom, men vi har ju också under mars månad haft ett väldigt milt väder, så att vi har haft sjunkande elpriser. Och den effekten har ju faktiskt varit större. Sen är de andra delgrupperna man kan se nu i det här snabbestimatet, så kunde vi se i alla fall att matpriser sjönk lite mer än vad vi hade i vår prognos. Skulle kunna vara att den här sänkta matmomsen, att man började justera priserna inför det redan under mars månad, kan vara en sån effekt. Och sen som man tittar på tjänstepriser, rekreationskomponenten var klart lägre, och det skulle kunna vara här paketresor eller annat som brukar vara volatilt. Så att om man tittar på det som skulle kunna vara förklaringen till den här nedsidesöverraskningen, så kan man ju se det som möjligtvis rätt tillfälliga faktorer. Det får vi se helt när vi får detaljerna då. Men, så på det sättet så ja, det är en bra utgångspunkt, men riskbilden gällande det som sker i Mellanöstern och påverkan på inflationen ligger ju förmodligen framför oss. Mm. Vi ska prata lite mer makrodata om en stund, men jag vill också hinna nämna att vi har fått viktig statistik för Volvo, där den nordamerikanska marknadens orderingång på tunga lastbilar uppgick
preliminärt till 37 200 fordon i mars 2026. Det här är 126% högre än i fjol, men där hade vi ganska låga jämförelsetal. Det här är en siffra som har varit stark hela året för Volvo. Ja, och det får väl ses som en allmän kanske konjunkturmätare också för amerikansk ekonomi som ju ändå har överraskat lite på uppsidan och ser fortsatt relativt robust ut. Och Volvo går bra i USA just nu, så är det, och i Europa. Och nu så öppnar Stockholmsbörsen. Det ser ut att gå bra även där. OMXS30 är upp 1,3%. Volvo upp i linje med börsen. Lifco stiger 1,7%. Där har man gjort ett förvärv. Samtliga bolag på OMXS30 lyser grönt. Ganska förväntat, eller hur tolkar du det här? Att det är en så pigg börsöppning tycker jag är lite överraskande kanske. Men det är som sagt, det ligger väl lite grann i narrativet just nu att investerare återigen då ser förbi det här kortsiktiga inom citationssäkert stöket och retoriken från Trump, från Iran, och att man känner sig väl rätt konfident att de ska lösa det, att Hormuzsundet ska öppna snart. Det är väl den tolkningen man kan göra. Och i toppen ser vi då Lifco som stiger 2,5% på det här förvärvet. Ericsson EQT Evolution också i toppen. Evolution har fått en höjd rekommendation till köp från tidigare, behåll det från Pareto. I botten så ser vi AdTech tappar 0,7%, SCA, Essity, Assa Abloy. Så att det är lite varierande om det är defensivt eller cykliskt. Ja, verkligen. Nej, men det är väl så. Kanske det som man också hade förväntat sig. Övriga bolagsnyheter, och vi ser att Aleima stiger 1,8%. Där har de fått en sänkt riktkurs faktiskt från SEB. Även gruvbolaget Boliden har fått en sänkt riktkurs från SEB. Boliden stiger lite mindre än börsen i stort. Är det något annat, Kalle, som du tar fasta på så här i börsöppning? Nej, men generellt, volatiliteterna kommer ner, riskaptiterna kommer tillbaka lite grann om vi tittar generellt, och vi såg USA igår som stängde på plus, och återigen, det känns som att marknaden har skakat av sig det här mest osäkra som hängde över alla ett tag. Återigen, rätt eller fel, vi får se, men snart kliver vi in i en rapportperiod. Det ska bli väldigt spännande att se där, och tittar vi, det känns ju återigen att marknaden kan vara väldigt dramatisk. Den prisar in senaste nyheten som sagt, medan om vi tittar analytiker som följer bolag eller som följer centralbanker, så har ju alla haft lite mer is i magen, och det är kanske så det ska vara. Men tittar man bolagssidan så tittar man då vinstrevideringar, hur mycket analytiker har justerat upp respektive ner vinsterna då framåt, så har de legat rätt stabilt ändå hittills. Och det är ihop med att vi har fått pre-calls-kommentarer från bolagen innan rapporterna har också varit rätt lugnande. Så vi får ju se liksom vilken bild vi kliver in i nu när det är rapportperiod. Men marknaden känns, tycker jag, ändå rätt lugn, och det finns en tro på att det finns en motståndskraft att stå emot då den här kortsiktiga eventuellt då, utbudschocken. Men jag tänker att det är lite samma som med inflationsstatistiken som vi får, att det ändå är att det är lite för tidigt. Att det kanske snarare är andra, tredje, fjärde kvartalet där vi börjar se de här effekterna, även om kriget Ja, men verkligen. Och det är frågan om den här inflationsspiralen ska dra igång eller inte. Och det är för tidigt att säga. Vi har ju fått lite annan makrodata också. Vi fick ju ISM-siffror igår där tjänstesektorn låg på 54 i mars jämfört med 56,1 i februari. Liksom, hur ska man se? Där känns det som att det finns lite inflationsoro samtidigt som humöret är ganska gott. Ja, överlag så får man säga, det gäller ju svenska PMI-siffrorna också, att de är på en rätt bra nivå övergripande. Sen när man tittar på de här delindex så tycker jag att det finns viss anledning till oro. Framförallt om man tittar på amerikanska, då tjänste ISM igår, att det var kraftigt stigande priskomponent och rätt kraftigt fall vad gäller sysselsättningskomponenten. Den nedgången har vi inte sett i de svenska siffrorna. Men det är en sån väldigt dålig cocktail. Men däremot som man ser både i europeiska, amerikanska och även svenska siffrorna är just det här att
komponenten stiger till nivåer vi inte sett sedan då den stora inflationsuppgången vi hade. Så att en rätt stor förändring mot föregående månad och rätt höga indextal, närmare 70 då, och där är då 50 ska vara någon form av normalläge. Så att lite oroväckande är det, skulle jag säga. Och frågan är såklart hur mycket kan de kompensera för det här genom att föra över det mot kund? Och vem är slutkund? Är det hushållen eller är det business to business? Men det är också en annan fråga hur bolagens marginaler kommer påverkas då av den här priskomponenten som har kommit upp så mycket. Så det ska bli väldigt intressant att följa. Ja, nej, men, och bara för tittarna så kan vi bara säga att liksom, helhetsbilden är att inköpschefsindex för svensk tjänstesektor steg till 55,7 i mars från 48,7 i februari. Det här är ju då för hela kvartalet en nedgång med 4 indexenheter jämfört med Q4 2025. Samtidigt så Ändå en bra nivå skulle jag säga. Och som sagt, det är bra på så sätt att globalt kan man nästan säga att makroläget inför den här krisen är ju faktiskt rätt hyggligt skulle jag säga. Och det är väl kanske det vi ser just vad gäller bolagen också. Och det är ju, får man väl se som positivt. Sen så får vi se vart det tar vägen härifrån såklart och extremt hög osäkerhet. Men utgångsläget var ändå rätt okej. För samtidigt, det här är liksom den tredje krisen som vi har på bara 6 år. Ja, och alltså, om man tänker då att OMXS30 var på all time high innan för en månad sedan, säger väl ändå någonting om vi tittar då storbolag, kanske framförallt den motståndskraft som har funnits, den förmåga att ställa om affärsmodeller och verksamheter så att det liksom kan parera de utmaningar som har funnits med som sagt stigande räntor, hög inflation, tullar och pandemi och allt vad det har varit. Så att bolag generellt känns ju med rätt motståndskraftig och det är frågan om de kan vara det den här gången också. Jag tror att en skillnad man ska komma ihåg är också att förut har det funnits kanske en tydligare efterfrågan. Jag tänker efter pandemin. Det fanns ju en himla köplusta då hos många och det var höga sparkvoter. Nu har vi en lite mer bräcklig konjunkturåterhämtning på flera håll. Vi vill ju gärna inte se då kanske att centralbankerna behöver höja räntan i det här klimatet för att vi vill ju att efterfrågan ska ta fart och volymåterhämtningen. Den ska komma 2026. Det är det vi behöver och det är frågan om den kan göra det. Ja, och den här inflationssiffran som vi fick nu på morgonen, vad innebär den för Riksbanken? Om man tittar på marknadsprissättningen tog man väl bort några räntepunkter men fortfarande är det ju rätt mycket som förväntas höjningar i närtid. Sen visst, man kan säga att de här siffrorna kanske köper lite tid, att man inte nödvändigtvis behöver höja i maj. Sen har väl vi det fortfarande ändå som ett huvudscenario om man tänker sig att ECB höjer i april. Men det är klart, allt annat lika gör det här att Riksbanken skulle kunna vänta någon månad till och se just givet den här osäkerheten att man ser mer i data vad som faktiskt har skett och hur det utvecklar sig. Men avvägningen för centralbankerna är ju det här att riskera strama åt för tidigt om det som sagt skulle visa sig vara tillfälligt och å andra sidan reagera för sent som man kanske gjorde då 2022. Så att det är en väldigt svår balansgång för centralbanker. Men jag tycker någonstans att det känns ju rätt rimligt ändå att marknaden prisar in räntehöjningar givet den miljön och det vi ser. För att risken är ju ändå att det här kan börja sprida sig till en bredare inflation då. Och då måste helt enkelt centralbankerna agera. Och känslan kanske är också lite grann att centralbankerna är lite mer rädda för att använda ordet transitory. Kanske med 2021-2022 i närminnet där man ju tjatade om det väldigt länge och så blev man behind the curve istället. Så att det finns ju kanske då en risk om man väljer att se det så att man inte vill hamna i det läget igen och kanske lite för snabba. Ja, nej men för det var precis det jag skulle komma till att vad är värst för svensk ekonomi i det här läget? Är det att man är för snabb eller är det att man är för långsam? För långsam är väl Riksbankens analys och det skulle väl jag själv säga också att man hamnar i ett läge där inflation och inflationsförväntningar potentiellt börjar springa iväg. Det är ju klart, det är ju den största mardrömmen för en centralbank. Att vara mer, gå lite
tidigare för att någonstans markera, inte nödvändigtvis dra åt så där jättemycket, men någonstans ändå sätta ner foten och markera mot det, visa att man gör någonting, att man är på tårna, att man inte som sagt helt borstar bort det, vilket jag kan tycka att det finns en risk med. Nej, men lite som vi ser börsen borsta bort oron över allt som sker. Ja. Hur viktig är inflationen för liksom marknadshumöret? Jag skulle säga att den är jätteviktig. Det är väl en av de variabler man tittar allra mest på. Med rätta. Och det är klart att det här stagflationsspöket, det tittar ju fram från tid till annan och har gjort det väldigt mycket nu senaste månaden, såklart. Där vi är oroliga för då stigande inflation samtidigt som tillväxten är sådär kanske, och det är därför man är rädd för att det ska bli åtstramningar från centralbankshåll. Så för att man måste parera de högre inflationen samtidigt som tillväxten och återhämtningen kanske inte är superstark. Men just stagflation verkar marknaden inte bry sig om så mycket just nu i alla fall, om vi då tänker att den är upp nästan 10% från botten 23 mars. Och det är ju samtidigt också som man prissätter de här höjningarna från centralbankerna och man har tagit bort mycket av förväntningarna på fler räntesänkningar från Federal Reserve. Så att det tycker jag själv är rätt anmärkningsvärt. Jag tycker det här är jättespännande. Det som jag bara ville flika in är att Stockholmsbörsen är upp fortsatt ungefär 1,3%. Volvo stiger då mer, upp 2% på stark Nordamerika-statistik. Lifco stiger närmare 2%. Även Evolution är upp närmare 2%. Sen så har vi faktiskt fått, du var inne lite på rapportsäsong, men vi har ju faktiskt fått en omvänd vinstvarning från sydkoreanska Samsung Electronics, där bolaget spår att rörelseresultatet kommer att öka avsevärt under första kvartalet, och man hänvisar då till en supercykel för minneschip till följd av AI-boomen. AI pratar vi ju knappt om just nu. Nej, men man brukar ju skämta att säga att marknaden bara kan fokusera på en sak i taget. Nu tycker jag det känns som dock att man har väl lyckats både fokusera på AI-frossa och Mellanöstern-oro i och för sig. Men de här siffrorna stödjer i alla fall tesen att det fortsatt är en väldigt stark investeringstrend. Sen pratar vi om innan sändning här, som Filip sa, att det finns ju energipriser att ta hänsyn till här också, och att det är ett orosmoln i den här sektorn som är väldigt energiintensiv, och vad det kan få för spillovers framöver. Men det var ju starka siffror i alla fall. Verkligen. Stockholmsbörsen lugnar ner sig lite grann samtidigt som vi pratar. Det brukar kanske vara så här i inledande handeln, upp 1% ungefär. Jag vill säga stort tack Karl-Henrik och Filip för den här morgonen. Fortsätt följa nyhetsflödet på efn.se eller i appen. Sen så är vi tillbaka i Börslunch vid 11:15. Hoppas ni är med oss då också. Trevlig dag. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.